Hej, Henrik från Skistart här. Idag tänkte jag visa hur man gör en pulvervallning. Jag tänkte dock inte visa en traditionell pulvervallning som man gör med. Men i regel, det är ju alltid bra att ha tjocka plattor, rejäla järn när man vallar pulver. Så att man inte bränner belaget. Jag tänkte visa en annan typ av pulvervallning som är väldigt bra att börja med. Det första gången man vallar pulver. Man kanske inte har alla grejer. Vi får väldigt mycket frågor runt just att jag ska åka ett sidningslopp. Jag vill ha ett pulver. Vilket ska jag ha? Jag ska valla pulver för första gången. Det är tyvärr de kunderna som bränner sönder skidorna för man inte vet riktigt hur man ska göra. Så jag tänkte jag skulle visa en lite enklare form av pulvervallning som säkrar upp skidorna så att man inte bränner dem. Och då tänkte jag använda vårat enkla järn, för jag kommer inte exakt ihåg vad det kostar, men 350 kronor och sådär. Det går att valla pulver med de här, men man måste tänka sig lite för hur man gör. Jag tänkte lägga en HF6 i botten och sen en FC8 Swix på den. Så jag börjar att lägga på paraffin. På det här enkla järnet, då drar jag på maxvärme. Lägger bara bakre delen på skidan i det här. Så där, då var högfloren på. Viktigt att skidan är väl rengjord, gärna med en glide cleaner. Framförallt om man har vallat med flor innan är det viktigt att använda glide cleaner innan. Annars gör ni på det här viset. Nu ska skidan svalna en 10 minuter, en kvart innan jag återkommer. Hej igen, nu har paraffinet stelnat. Nu ska jag avlägsna det. Jag börjar med pinneskrapa. Ta mittspåret på skidan. En vass plastcykel. Jag har tagit avlägsna det mesta av paraffinet, men jag stannar här. Uppe på det här nu ligger det paraffin i strukturen kvar. Jag kommer lägga på pulver uppe på det här utan att borsta ren skidan. För att då säkra att jag har lite mer material, att jag kan använda lite sämre järn. Och på det viset säkra en bra pulvervallning ändå. Lägger vi på pulver. Så där, så bränner jag då ena sidan i taget, bränner jag in, maxar med på järnet. Här har vi en väldigt bra fläktsystem som drar undan de här ångorna. Jag vrider på dem på max också. Annars bör man vara i väl ventilerade utrymmen, gärna utomhus, eller att man använder mask. Jämnt stadigt drag. Ungefär 4-5 sekunder. Sådär, nu ska den här svalna ungefär 5-10 minuter. Att det blir såna här, det är inte ihopbränt känns det som. Det är fullt normalt, det gör ingenting.
det ligger tillräckligt med pulver på skidan ändå. Så det är helt okej att det ser ut på det här viset. Ska vi se när vi borstar upp den här sen. Och vaktar vi in 5-10 minuter, då kör vi sen. Så där, nu har pulver svalnat och nu ska vi borsta ur det. Mitt skrapan igen. Vassa plastiken. På med borstar, börja med en tagel. Det var kanske ungefär 5-10 drag. Sådär. Sen en fin melon. Jag gillar själv Red Creeks racingborste. Det är viktigt att själva strålen är väldigt fina och mjuka och polerande. Det finns givetvis av Swix och alla märken, men ja, jag snöar in lite grann på den här. Tio, 20 gånger. Och den här också. Sådär. Nu är vallningen klar. Lycka till!